När man ger sig ut på tunn is, när man provar någonting som ingen någonsin har provat tidigare, då kan man inte riktigt veta vad som kommer att hända. I fallet med Örsta galleri så har det blivit överträffat alla typer av förväntningar. Det finns så många saker kring det här projektet som har gjort det speciellt. Vi började med att bygga en ö och på den så ställde vi huset. Då får man en form som lurar ögat. Det ser ut som att det är konkavt. Man tror inte att det är raka väggar. Det är oerhört enkelt egentligen. Ovanpå den här formen är det belagt med ett väldigt speciellt skikt av små glaspärlor. Man belyser huset från varsitt håll, så helt plötsligt är det grönt och sen så rör det längs med huset och så blir det rött. När bilarna kör upp på vägen bredvid lyser deras strålkastare genom en trädunge och det blir som en svartvit film. Det är väldigt, väldigt magiskt. Som designer är man väldigt intresserad av materialutveckling. Och papper är ju ett oerhört intressant material. Tänk att göra en lampa vars konstruktiva element är papper. Det har ingen någonsin gjort tidigare. Det är ett speciellt papper som är gjort av trämassa och ett bindemedel som heter PLA. Sen är det det mest energieffektiva som mänskligheten kan ta fram just nu, LED. Dioderna, de beräknar man håller i ungefär 30 år. Efter 30 år så kan man slita loss den där elektroniska enheten och lämna till elåtervinning. Resten lägger man på komposten och det blir jord. Så vi vågar påstå att det är världens mest ekologiska lampa idag. Båda de här projekten är kondenserade. Den gemensamma nämnaren är att vi har jobbat med ljus och rymd. Och jag tycker att vi har lyckats skapa mycket av lite.